här veckan är en slags halvvecka. Imorgon valbar och så 1 maj på onsdag. Och här har vi några som förbereder sig för att demonstrera. Ja, det får man säga. Tobias Baudin, LOs vice ordförande, Jonas Sjöstedt, partiledare för Vänsterpartiet, och Mikael Oscarsson som är kristdemokrat och riksdagsledamot, som också ska fira 1 maj sedan ett antal år tillbaka i Uppsala. Ja, det här är ju en gammal tradition. Ja, 1890. Då var det väl 50 000 personer som samlades på Gärdet inte så långt härifrån och lyssnade på bland annat Hjalmar Branting. Men sedan dess så har ju först folkrörelserna vuxit och sen bara dalat. Partimedlemmarna rasar och andra rörelser också. Är 1 maj historia snart, tror ni? Jag tror inte det. Jag tror 1 maj behövs mer än någonsin, speciellt det här året också när vi ser hur många politiska frågor det finns att lyfta fram och ställa krav på, med den höga arbetslösheten vi har, en välfärd som inte håller och socialförsäkringar som har raserats. Så för vår del, för LOs del, behövs 1 maj kanske mer än någonsin. Men 1 maj som event då, som samlare av rörelsen? Nej, jag upplever att det har kommit mer och mer folk till 1 maj de sista åren. Jag tror att det har att göra med att vi har en borgerlig regering och att många känner att man vill stå upp för någonting annat, för arbetsrätt och för jämställdhet och så också. Så jag upplever ingen som helst kris för 1 maj. Däremot så tror jag att vi måste fundera på hur vi ska göra det roligare och till mer av en folkfest. Och liksom, det ska inte bara vara en demonstration och ett tal. Det blir lite för traditionellt kanske. Varför räcker inte det då? Nej, men jag tycker att det är... Alltså, jag vill ha det där gamla också. Jag tycker om det. Jag tycker om internationalen och röda fanorna och så. Men jag tror att arbetarrörelsen måste förnya sig. Själv har jag ju mycket släkt i Italien. Och där är man ju jätteduktiga på att ha saker för barnen, musik, teater, diskussioner. Och där tror jag att vi har jättemycket att göra och lära för att utveckla det här. Och vi försöker så smått. Ska vi ta ett exempel på hur man då faktiskt gör detta? I Norrköping så slopar Socialdemokraterna 1 maj-tåget och lockar istället med artisten Amy Diamond. Stort dragplåster här. Magdalena Andersson ska också tala. Lockar inte upp till kamp längre? Måste man bort från kärnverksamheten för att få folk att komma? Alltså Socialdemokraterna gör ju som de vill. Vi har demonstrationer och tal fortfarande. Men att ha musik tycker jag absolut inte är något fel att ha. Det är ju roligt på 1 maj. Tobias, i Kalix så ville dina partikamrater skippa det här traditionsenliga, ha någon slags partiöverskridande event om tolerans. Men det tyckte ni inte om på LO? Alltså, i grunden så tycker jag att det här är arbetarrörelsens dag. Det här är vår chans att manifestera vad vi tror på, hur vi vill att Sverige ska utvecklas. Också en möjlighet för oss att mötas och inspireras av varandra. Och så blir det ju ett starkt fokus på just de politiska förslagen som vi nog också kommer att komma med från LOs sida, inte minst tack vare en stark mediebevakning. Så de fick ändra sig där i Kalix? Jag vet inte exakt hur det gick till i Kalix. Jag kommer ju från LO. Men jag tror också... efter kritiken ibland från LO. Men arbetarrörelsen dag, säger du. Men Kristdemokraterna har mutat in det här i Uppsala sen, för 9:e gången idag ska ni 1 maj-tåga. Varför gav ni er in er? Jo, vi tyckte först, tänkte vi säga, att varför ska det vara så att det är just 1 maj, att det bara är en del av den politiska sidan som får vara med. Sen så upptäckte vi faktiskt också att 1 maj har varit en ledig dag i Sverige i 200 år. Men de första 100 åren så var det, eller fram till 1889 då, så var det här en ledig dag där man firade första sommardagen, en familjefest. Och så vi tycker också att vi har rötter till 1 maj. Och sen så är det ju så att internationellt sett så är ju Kristdemokraterna en rörelse som har fackligt sociala grenar runt om i Europa. Och jag tror att LO faktiskt 2006 slogs ihop av just de sociala, socialdemokratiska och sociala fackföreningarna i international. Så att vi tycker också att vi har en anledning att synas på 1 maj, och då gör vi då en manifestation för familjen som vi tycker behöver stärkas i samhället. Får jag hämta lite inspiration där alltså från Kristdemokraterna? Jag tror faktiskt att det är tvärtom. Alltså, borgerligheten har ju inget 1 maj. Det här är ju det är arbetarrörelsen som kan få ut hundratusentals människor att demonstrera och att liksom manifestera det här. Och jag tycker alltid att jag känt en viss avundsjuka i borgerligheten. Så här lite gnälliga ledarkommentarer och lite sådär. Därför att de förmår inte göra det här. Och jag tycker att ni får gärna demonstrera vilken dag ni vill och för vad ni vill så att säga.
med dem, va? Men det är vi som är original. Men det kommer ju en... Ja, förlåt. Ja, men jag tycker det är fantastiskt att så många ändå går ut och demonstrerar på första maj. Och jag tror inte man ska göra felet att jämföra med dåtiden Sverige, utan jämföra med det Sverige vi lever idag. Då tycker jag det är fantastiskt att vi kan engagera så många människor på hundratals platser, tusen och åter tusentals människor går ut och visar vad man tycker. Men apropå engagemang, det kommer ju en vardag även efter första maj. Mm. Och är det någonting som politiska partier har gemensamt, så är svårigheten att attrahera nya medlemmar. Hur stor och allvarlig fråga är det? Vad skulle du säga, Tobias? Det är klart att det är allvarligt. Det är ju viktigt, för hela vår demokrati bygger ju på att vi får människor som engagerar sig politiskt. Jag tror att det handlar mycket om att öppna upp partierna och se att jag kan engagera mig i vissa sakfrågor som jag brinner för. Vi möter ju samma utmaningar inom fackföreningsrörelsen, då vi säger att man kanske inte måste ta hela paketet, alla roller som man behöver i ett fackligt uppdrag. Det kan finnas vissa sakfrågor som man vill jobba med. Ja, då måste det också vara möjligt, tror jag. Förra veckan så kunde man läsa i Dagens Samhälle en sammanställning som visar att 300 000 medlemmar har försvunnit från partierna bara under de senaste 20 åren. Störst i antal var tappet hos Socialdemokraterna. Där har 163 000 medlemmar försvunnit sedan 1993. Hur mycket kan det urholkas utan att det blir alldeles för ihåligt? Vad säger ni? Alltså det här är ett demokratiskt problem. Även om Vänsterpartiet inte tappar medlemmar, så gör ju partierna det generellt. Och det är ett stort bekymmer. Och jag tror att vi måste inse att vi måste hitta nya arbetsformer. Och vi har ju till exempel försökt att öppna upp val i partiet så att de blir verkligt öppna och alla kan ha inflytande över dem. Vi försöker ha mer rådslag, till exempel nu när vi ska bestämma oss i regeringsfrågan, så att alla medlemmar ska få diskutera det. Det ska liksom vara ett parti där man verkligen känner att man påverkar politiken. Och förmår inte partierna att öppna upp sig och förnya sig, då tror jag att man kommer att se en fortsatt sån här utveckling, och det är inte bra. Mikael Oscarsson? Ja, jag tror det är jätteviktigt att öppna upp också. Jag tror många vill engagera sig i en fråga, miljön eller just i familjefrågor, att valfriheten, att man ska få bestämma själv. Och jag tror att det är jätteviktigt att vi då öppnar upp och hittar sätt där vi kan koppla ihop och får fler medlemmar. Därför satsar vi ju på första maj att ha också medlemsvärvning och på det viset få nya människor engagerade i Kristdemokraterna. Men alla partier talar om att öppna upp, inte minst Socialdemokraterna efter det här debaclet kring Omar Mustafa. Processen ska bli öppnare. Det är ju inte precis en ny fråga att intresset att bli medlemmar rasar. Hur radikala omsvängningar kan man förväntar sig att ni ställer upp på, som ändå vill ha röda fanor och gamla traditioner? Nej, men jag tror ändå grunden, det är ändå att ställa frågan. För jag känner ändå att det finns ett ordentligt politiskt engagemang hos människor som jag möter i vardagen, inte minst förtroendevalda inom LO-förbunden. Och ofta när man ställer frågan så är det inte så svårt att skriva in medlemmar och värva medlemmar också. Jag tror att det är grunden som måste bli bättre. Men det som har hänt nu har varit på tapeten senaste tiden. Till exempel diskussionen om att jag och på socialdemokratiska kongressen så gick alla ombuden dit och de var tvungna att ta ställning till ett färdigt paket och de hade egentligen inte så mycket att säga till om. Mm. Hur attraktivt blir det då för människor att engagera sitt parti om det går till på det viset? Vad säger du? Ja, men tar man socialdemokratin så vilar ju grunden också i medlemskapet på hemmaplan i orten, i arbetarkommun, och där tror jag att socialdemokratin också måste fundera på vad innebär ett medlemskap för mig i socialdemokratiska partiet? Får jag vara med och påverka politiken också i kommunen? Eller är det de politiker som sitter i fullmäktige kommunstyrelsen? Det ska man nog fundera på. Då får man ännu större grund att värva fler. Partierna är ju väldigt olika varandra. Bara man jämför Socialdemokraterna och Vänsterpartiet så har vi helt olika partikulturer. Om jag åker till en partikongress som ordförande så vet jag att jag kommer åka på stryk i några frågor. Att ombuden kommer att köra över mig. Och det händer inte så ofta på en socialdemokratisk kongress. Så vi har helt olika partikulturer. Jag tror också att vi står inför liksom olika utmaningar. Men det är också i det här mediala samhället, då finns det ju liksom ett tryck utifrån. Det ser dåligt ut om inte partiledningen får som den vill. Då beskrivs det som ett nederlag. Men det kanske är demokrati. Mikael Oscarsson, hur gör ni för att få fler att komma till partiet? Ni minskar ju också. Ja, fast faktiskt så har vi ökat antal medlemmar sista året här. Jag tror mycket är ju att visa att vi engagerar oss i de frågor som är viktiga. Till exempel tycker vi det är helt centralt att inte kvotera föräldraförsäkringen. Det är ju någonting då som vänsterpartierna driver och tyvärr även... Är det en central fråga som lockar folk? Ja, alltså att man själv ska få bestämma. Att
Det är liksom självbestämmandet att man när barnen är små att man själv kan välja omsorgsform, att man inte ska styras och ställas. Men det här tror jag engagerar människor. Det kommer ni tala om på första maj. Absolut. Ni kan i alla fall trösta er med att vädret blir bra, solen kommer att skina. Tack så mycket för att ni kom hit idag. Tack så mycket. Tack så mycket.